Grävningen i Träbyborg är den första som görs inom ramen för det här stora borgprojektet som vi har. Och varför vi valde just Träbyborg, det finns flera anledningar till det. Men en av dem, alltså alla platser är unika på sitt sätt. Men den här borgen sticker ju ut på det sättet att det är tre ringborgar som sitter ihop egentligen. Och det ställer ju genast en massa frågor. Vad är det här för plats? Är de här tre samtida? Har man haft olika funktioner i de här olika? Är det en försvarsanläggning eller är det något helt annat? Och sen är den här platsen lite bortglömd, eller man ska kalla den inte lika känd som de andra borgarna, och vi vet egentligen ganska lite om den. Det är faktiskt gjort en utgrävning i Träboborg tidigare på 60-talet, precis bakom där jag står nu. Ser man faktiskt lämningen efter den utgrävningen som gjordes här 1966. Det var i samband med att man gjorde utgrävningar på Eketorpsborg, så man skickade ut ett litet satellitgäng hit för att gräva det som man uppfattade som ett hus i den bortersta borgen och nordligaste borgen. Och den utgrävningen föll lite grann i glömska, kan man väl säga. Hon som höll i den utgrävningen bytte bana och blev etnolog sen, och fynden, kan säga att de försvann, men de kom fram först för några år sedan faktiskt, i samband med att hon som genomförde utgrävningen hade gått bort, så hittades en låda i hennes dödsbo där allting fanns. Det är spännande fynd från den utgrävningen, men också väldigt mycket frågor. Vad är det som har hänt här? Det ser lite konstigt ut och fynden är lite speciella. Det är liksom väldigt lite fynd, men de fynd som vi hittade är glasföremål och lite annat sådär rätt spektakulära saker. Så det finns ju en del saker som gör att den här platsen är intressant. Och sen är det också så att när vi har gjort de här inledande prospekteringsundersökningarna i projektet, så har vi till exempel gjort flygningar med drönare och sådana här LIDAR-sensor, laserskanner. Och då har vi kunnat bekräfta det som man redan har anat när man går runt här, att det finns väldigt mycket kvar av husgrunder och så inne i åtminstone två av de här borgarna. Och det gör ju att det är ett tacksamt objekt att ge sig på, för man kan direkt säga vi gräver det här huset liksom. Och vi gjorde även en markkemisk kartering här, där vi tog jordprover över hela ytan och såg skillnader i markkemin som gjorde att vi kunde peka ut vissa ytor som verkade avvika lite grann och så. Så det var väl de sakerna som gjorde att vi valde att börja just med Träbyborg. Så det vi har gjort nu är att vi har haft en utgrävning här som startade i våras och som vi avslutar nu på hösten 2024, där vi gräver ut ett hus. Som visade sig bli två hus, men det är en annan sak. Det här med att Träbyborg består av tre borgar egentligen, det är ju en jätteudda sak som vi inte har någon motsvarighet till egentligen någon annanstans. Så direkt så undrar man ju om de är samtida med varandra eller om de har haft olika funktioner och sånt. Och det är ju ingen lätt sak att röna ut det med en utgrävning som bara kan vara kanske ett hus i en av borgarna liksom. Men det vi har gjort är att vi också tagit små schakt på platser där de här borgmurarna möts. Och det var syftet med de två schakten, var att vi skulle vilja se om det går att se hur borgarna är anslutet till varandra. Är de ihopbyggda så här, eller är det en som är byggd först och den andra ansluter sen? Och om jag hade bara gissat innan vi kom hit, så hade jag nog trott lite fåfängt att den runda, snygga borgen, den första borgen som är cirkelrund, att den var först och sen har man byggt till de här två. Men det vi kunde se när vi gjorde de här små schakten är att det är mittborgen som har byggts först av allt att döma, och för de andra två ansluter till den liksom. Sen vet vi inte om det är en kvart emellan de byggdes eller om det är 50 år eller 150 år. Det går inte att se en sån undersökning, men det är en första intressant indikation på hur det här har tillkommit då. Så det man kan säga är att borgen har ju byggts och byggts till och byggts om lite grann, kan man ju se det som. Och en väldigt intressant sak är att både i 60-talets undersökning och det vi gör nu, så ser vi att i alla fall de två husen vi står på nu, så ser vi samma sak. Husen har byggts och byggts till och byggts om och så vidare. Så vad som än har skett här, så verkar det inte vara så att man bygger det här klart och färdigt, utan det händer saker som man gör att det fortsätter byggas här under en sekvens av tid liksom. En viktig sak med undersökningen här är att försöka ta reda på åldern på det här. Hur gammal det är Träbyborg? Är den samtida med Eketorp och Sandbyborg och alla de här? Eller ja, som vi vet, det ligger runt 400-500-talet eller så. Eller är det något annat? Och det är inte heller alldeles enkelt att ta reda på. Vi har ju en utgång från 60-talet där vi har några enstaka föremålsfynd. Men de föremålen man hittade då är inte helt enkla att placera in i tid. De ligger någonstans i förmodligen 200-500-talet, något sånt. Men att snäva in det lite närmare är svårt utifrån de fynden. Där skulle man behöva göra kol-14-dateringar av djurben som man hittar där, och det kommer att ske nu inom projektet. Det tar lite tid att extrahera kollagen för att göra det så. I den utgrävning som vi håller på med nu, där har vi också hittat en del föremål som går och typologiskt, som vi säger då, stilmässigt datera någorlunda. Men det är fortfarande så att de är ganska inte så snäva i tid, så vi har samma sak där, att vi har föremål som ligger 200-500-talet, kanske 600-talet till och med. Så att det är lite sådär. Vi behöver
även där förlitas på kol-14-dateringar. Men det man kan säga om borgens konstruktion, även om den är helt unik som vi säger med tre borgar som sitter ihop, så hur husgrunderna är placerade och så är ju ändå påminner ju väldigt mycket om Eketorp och Sandbyborg och Ismantorp, de här där de ligger, vi kallar det för att de ligger radiellt, alltså med kortsidan mot borgmuren, och i många fall så delar de långväg med varandra då, husen som ligger liksom på rad så. I Eketorp och Sandbyborg så ligger det ett kvarter i mitten där de har gaven mot varandra så också. Så är det inte här, utan här ligger de på rad i mitten istället som en enda länga av hus i både den mellersta och den nordligaste borgen. En traditionell tolkning av de här anläggningarna har ju med försvarsfunktioner att göra, men en sak som man har pekat ut ibland som sticker lite i ögonen på den tolkningen är ju att vapen är inte särskilt vanligt fynd i borgarna, men däremot så är det rätt mycket praktföremål i flera av borgarna. Och det man tänker på först kanske är de här fantastiska smyckegömmorna i Sandbyborg med stora förgyllda silverspännen och glaspärlor och annat sånt där. Och även Eketorpsborg har ju ganska mycket praktfulla föremål, även om det finns en del vapen också. Så då undrar man ju, hur ser det ut här i Träbyborg då? Och faktum är att redan på den här 60-talsgrävningen, de få fynden man hittade där är ju rätt speciella på det sättet att det mer är högstatusbetonade föremål. Alltså glashantverk vid den här tiden, och glasföremål är ju inte något som hör vardagen till egentligen, utan det är ju mer i det övre samhällsskiktet. Och det var ju en skärva av en glasbägare, men också en glasring av en väldigt annorlunda typ. Som en stor pärla egentligen. Och sen också en smälta av glas som man då när man hittar det så tolkar man det som möjligt tecken på glashantverk. Det kan också mycket väl vara så att det snarare handlar om ett försmält glasföremål bara. En glasbägare till i så fall som också är väldigt speciellt. Så det är lite så här, det är mycket högstadsfynd där. Så det har man haft med sig nu när vi har grävt här i 2024 och kommer vi att hitta mer glasföremål. Och det rätt länge så såg det ut att vara rätt så magert på föremålsfronten överhuvudtaget, och det vi hittade var snarare benföremål. I våras hittade vi en pilspets av ben. Ett av de första föremålsfynden här på höstens grävning var en bennål, och sen har vi hittat en bit av ett dekorerat benföremål, så det har varit en del sånt. Men faktum är att vi har också hittat några föremål som snarare talar det här lite högstatusspråket. Det är inga superskrytiga grejer, men i det är ett av de husen som ligger precis i våran schaktkant så att säga, som vi bara har en liten bit av. Där har vi på golvet i det huset hittat på en liten yta bara 13 glaspärlor. Det är inga exklusiva, dyrbara saker. Det är ganska enkla glaspärlor, faktiskt av samma färger som har tillverkats i Sandbyborg. Röda och gula pärlor. Och i ett annat hus som ligger på andra sidan schaktkanten åt andra hållet så att säga, där har vi under ett stengolv i det huset hittade vi ett spänne, ett dräktspänne som vi fortfarande inte riktigt vet vad det är för något spänne, för det är... Det ser ut att de åtminstone delvis har tillverkat av järn, och det är väldigt korroderat, så än så länge är det svårt att typbestämma det. Det ska bli väldigt spännande att se vad konserveringen gör där. Det är inget sånt här skryt. Det, vad det ser ut som nu så är det inget förgyllt spänne eller så, men det blir spännande att se. Men sen i det här huset som vi undersöker då, i den inre delen av det, så i mitten i det inre delen av huset så är det en stenklädd grop som vi för länge har funderat över vad det är för någonting. Är det en eldstad eller är det någon ugn eller någonting? Och det är liksom en grop fylld med sten men också med kantställda hällar ner. Så hade man hittat det i ett annat sammanhang så hade det inte varit helt orimligt att tolka det som en grav. Men vi har inga skelettdelar i det, men däremot vi är faktiskt inte grävt färdigt den än. Men än så länge har det hittats en blå glaspärla och en silverfingring i silver i den där. Så inte några jämförbara fynd med egentligen med spännena i Sandbyborg, men av de föremål vi har här så är det rätt mycket fokus på smycken och tjusiga prylar. Vilka det är som har byggt och använt den här borgen, det vet vi såklart väldigt lite om. Vi har än så länge inga säkra kvarlevor från människor. I Sandbyborg är det ju så att där ligger människorna kvar på golven in i husen, så där har man en direkt länk till vilka de var. Det har vi inte här, utan det vi har är byggnaden som har byggt och använt och byggt om och byggt till. Och så har vi föremål som har hamnat på golven i de här husen i princip. Och det är ju väldigt fragmentariska rester om man tänker på vad det en gång har funnits här. Så det är jättesvårt att säga någonting. Men det är ju så arkeologin funkar. Man försöker liksom lägga de här ett pussel med väldigt många bitar som saknas. Och ändå försöka se vad det föreställer, så kan man säga. En sak som arkeologin ofta gör är att man... lite kan man säga schablonmässigt könsbestämmer utifrån föremål. När man hittar en grav till exempel, så beroende på föremål som ligger i den graven, så är det ofta att man drar slutsatser om vilket kön personen har haft. Och det finns ju såklart jättemycket cirkelresonemang problematik i det. Men det är ju ett faktum att många av de föremål vi har hittat är sådana som man traditionellt förknippar med kvinnor, så är det ju. Vävtyngd, glaspärlor, dräktspännen och sånt. Men det är ju inte så att det inte förekommer i mansgravar också, så vi kan inte egentligen säga någonting om det just nu.
forskningsprojektets övergripande tema som handlar om kriser och konflikt och klimatförändringar och sånt. Det finns ju väldigt många olika ingångar till det ur ett arkeologiskt perspektiv. Hur kan man liksom se sånt när man gräver? Och när det handlar om borgarna så är det väl en sak att titta på när de är byggda och när de är övergivna och sånt. Men också hur de har använts. Är de använda i konfliktsituationer eller speglar det helt andra delar av samhället? Men en annan sak är ju miljörekonstruktioner och kan vi se någonting av de här klimatförändringarna i olika alltså miljöarkeologiska data. Vi gör en massa sådana analyser på det vi gräver här i Träbyborg, alltså letar efter förkonade växtrester och sånt, men där kommer vi också förlita oss på andra undersökningar och andra platser där vi har möjlighet att göra analyser av våta sediment till exempel. Om man skulle undersöka en brunn någonstans, för då kan man få mycket mer detaljerad information om klimatet under vissa tider och sådär. Så att det som jag tänker på i första hand här i Träbyborg, det är ju just att fundera över varför man har byggt och byggt om och byggt till så som man har gjort, både vad gäller borgen och vad gäller husen. Alltså, tyder det på förändringar i hur den här platsen har behövt nyttjas, eller är det bara liksom ett långt kontinuerligt användande i utan orosmoment, så att säga. Det finns ju olika sätt att tolka det där på, men spontant känns det som att man har börjat modifiera den här platsen på grund av någonting, och frågan är vad då? Med arkeologiska utgrävningar så är det ju så att ur publikt perspektiv så är det ju väldigt mycket liksom som händer när man börjar en utgrävning, och under utgrävningens mest intensiva del man hittar saker och sen börjar klinga av mot slutet när man ska fylla igen och sen är det färdigt. Men ur ett arkeologiskt perspektiv så kan man nästan säga att då har arbetet bara börjat. När vi fyller igen gropen här nästa vecka, då återstår ju såklart en massa logistiskt arbete med att få allting tillbaka till olika ställen och skicka prover på analys och sånt. Men sen är det ett gediget arbete att bearbeta det här som vi tar fram. Så att vi samlar på oss en massa rådata nu, kan man säga, som vi behöver processa nu. Och det är inte bara föremål som ska rengöras och tolkas och sånt, utan det är också jättemycket digitalt dokumentationsmaterial som ska bearbetas och framställas, kartor och analysera olika, vad som, alltså vi samlar in på en massa information kring hur vi tolkar vad som har hänt på platsen och i vilken ordning, så att säga, och det är ganska mycket trasslande med det där inomhusen, så att normalt sett brukar man tänka sig att om man gräver i en månad så kanske man har ett antal månader framför sig med inomhusarbete efter det. Och för vår del så är det ju så att vi kommer ju nu att, dels kommer studenterna att vara med och jobba med det här, men också kommer vi att, i projektet att jobba med en teknisk grävrapport, kan man kalla det för, som behöver vara färdig innan vi sätter spaden i backen nästa gång, vilket ju är i maj. Så att vi har mycket inomhusjobb nu, och det är i och med att det är arkeologiska forskningslaboratoriet vid Stockholms universitet som är huvudman för projektet, så är det mesta av analyserna kommer att göras där uppe. Så att alla jordprover vi har tagit här nu ska direkt upp. Mycket av dem åker faktiskt i eftermiddag redan till Stockholm för att börja gå sig igenom för både kemisk analys och analys av förkonade växtrester och så. I det här forskningsprojektet ska vi genomföra utgrävningar varje år under 5 års följd, kan man säga. Och det här är det första året, så både vårens grävning och höstens grävning har vi ju spenderat våra dagar här i Träbyborg. Men nu efter den här grävningen så kommer vi vara färdiga här för den här gången, och nästa år blir det någon annanstans, och där har vi ännu inte bestämt vart vi ska gräva. Och det pågår diskussioner. Man kan ju tänka på lite olika sätt. Borde man välja en plats där det ser spännande ut och man kan förvänta sig något spännande att hitta? Eller ska man välja en plats där det är större frågetecken? Är det ens en borg? Vi gjorde en liten, kan man säga, en tjuvstart med att gräva 2023, så gjorde vi en liten utgrävning i Lenstaborg, som är en av de mer anonyma, där det liksom inte syns så mycket kvar av själva borgvallen, och det finns inga synliga husgrunder inne, det är väldigt lite fynd känt därifrån och så. Och det var en väldigt intressant utgrävning på det sättet att vi hittade nästan ingenting där. Och det betyder inte att det var en tråkig plats, där kan vi inte gräva mer, utan det är ju faktiskt ett jätteintressant resultat. Har man inte använt den borgen på det sättet som vi tror? Och därför borde vi egentligen gräva mer på den typen av platser, tycker jag. Men det finns ju andra sidan andra platser där vi har väldigt liksom bra resultat från de här inledande prospekteringsundersökningarna. Markrada till exempel, finns Borbyborg där man tydligt ser husgrunder. Och även Tribergaborg har ett ställe där man kan se att det verkar finnas järnåldershusgrunder. Och sen har vi någon plats, Lötsborg, där man tidigare vid undersökningar på 90-talet har hittat människoben. Och det är också en sån här plats där man skulle, det borde vara bra att gräva där. Vi behöver ju gräva på många platser, så vi får se hur diskussionerna, det beror lite på hur man tänker strategiskt, vad det är vi behöver veta, så att säga.